Ja. 1. Färja. Kör. Putta. Here we go. Oj. Vi har trimmat motorn på skoten. 500 hästkrafter, turbo, 94, slipade hjul, vassare vallan. Den snabbaste raketensinen, 28 000 kilometer i timmen. Vi knäcker fett, vi knäcker allt. Jag håller huvudet väldigt kallt. Vi sväljer allt. Vi kör, alltså vi ser hela backen. 3 hål i nacken. Nu tar vi kon till vårat snacken. Det är så fett.